Jag är ju uppe väldigt tidigt på morgonen. 4, 5. Att stå i en trädgård, en fin trädgård, 4, 5 på morgonen, alldeles ensam med alla ljuden och liksom värmen kommer och ljuset. Liksom följa ljuset, försöka följa ljuset och fånga. Det tycker jag är, det är fantastiskt. Det är något av det bästa i min yrkesroll. Alltså det är 99% trädgård med angränsande ämnen. Jag jobbar mycket med min syster som är hortonom från början. Du plåtar mest i småbild? Ja, det kanske är mest i småbild. Jag känner mig egentligen friare med småbild, men jag försöker liksom ta lite mer översiktsbilder så. På mellanformat. Men just nu så längtar jag mest efter att få gå över på digitalt ordentligt. Det är jobbigt att vara i den här mellanperioden. Vi sätter ihop våra idéer och oftast har jag några provbilder. Och sen en gång om året så träffar vi redaktörerna på de tidningarna som vi jobbar. Så får de listor av oss och så väljer de vad de vill ha. Vi vet ju aldrig innan då hur mycket de vill ha eller hur lite de vill ha. Så det där är väldigt svårt att reglera. Och i år så har vi haft alldeles för mycket jobb. Ibland ringer tidningarna, men det är ganska sällsynt. De sitter ju vid dukat bord. Men de ringer ganska ofta till mig för att de vill ha arkivbild. Jag är med i Pix. Gallery heter de nu. Göteborgsarkivet. Men i och med att jag har ett eget arkiv så blir det inte att jag lägger in så mycket där längre. Jag har tänkt att mina bilder ska vara en pensionsförsäkring faktiskt. Det är ju fördelen med att hålla på med någonting som inte är mode ena dagen och icke-mode nästa dag. Jag har ett register som jag började med när jag hade liksom 100 bilder. Som jag gjorde i ett gammalt workprogram. Sen har jag haft lite problem med att liksom uppgradera dem. Nu har jag det i FileMaker. Och det kanske inte är det bästa registret egentligen. Men nu sitter jag där med mina 10-15 000 bilder och jag kan ju liksom inte börja om. Va? Det går inte. Den här lokalen delar jag med Hillevi Nagel och Stina Olsson. Och Hillevi, hon är där inne. Hallå! Hej! Ja, det här är ateljén som ingen av oss egentligen jobbar i. Hillevi och jag var väl lite grann här i början, så, men någon enstaka gång. Och Stina har varit någon enstaka gång. Så. Men... Jag vet inte, jag är inte så förtjust i det där att jobba med blixt, så att jag inte... Jag tycker det är jobbigt bara. Sist jag skulle göra en ateljéfotografering så blev jag så arg så jag gick ut med allting. Och här sitter köksutrymme och efterbehandling så. Och sen har vi mörkrummet här som
Så. Och här har inte jag varit på säkert ett halvår. Här är en bild som är min faktiskt. Jag började fotografera när jag gick på gymnasiet. Och det var faktiskt en teknisk lärare som hade fått för sig att jag skulle fotografera. Jag ville egentligen bara teckna. Och jag ville inte alls fotografera. Det är också en bild som är min. En väldigt gammal bild. Men han gav sig inte. Så när han väl hade fått mig till att pröva så var jag fast. Sådär. Sen läste jag kemi. 3 år. Sen var jag ute och reste 1 år. Och sen kom jag in på fotohögskolan. Ja, jag tror jag hoppar den. Ja, jag tycker att det jag har sett av den här kursen och det jag har sett av mycket annan sån information är väldigt mycket detaljer som inte jag känner att jag har något som helst nytta av. Jag vill ha de stora dragen. Och jag vill att det ska se bra ut i tidningen. Och jag tror inte att mina bilder ser bättre ut i tidningen om jag går den här kursen. Jag försöker läsa en del själv. Så. Alltså det som inspirerar mig allra mest är några suddiga, skumma amatörbilder från en japansk trädgård. Där liksom min fantasi kan komma igång. Åh, det ska bli så skönt att slippa allt det där filteriet med digitalt. Det är ett evigt bökande med de här filtren. Det är alltid folk som går och kikar på mig här. Så det brukar komma fram äldre eller herrar så där i 50-60 års åldern. Och så börjar de prata om vad jag har för film och vad jag har för kamera. Och han blir alldeles trött och vad jag har för bländare och vad jag gör och så. Och sen kommer damerna i samma ålder fram och så står de bakom mig och så tittar de och så säger åh, vad fint, det hade jag aldrig sett själv. Hej då! Alltså från början hade inte jag tänkt att jag skulle bli trädgårdsfotograf, verkligen inte. Men så här i efterhand så tycker jag att det är fantastiskt skönt att ha specialiserat sig. Och det är något jag rekommenderar till alla yngre kollegor. Specialisera er så fort som möjligt. Jag minns med faser den här tiden när man gjorde allting och liksom hoppade från bröllopsfotograferingar till gubbe bakom skrivbord och allt vad det nu var för någonting. Hur jobbigt det var. Och jag har flera kollegor som har bränt ut sig på att hålla på med allt för mycket.